Tillbaka i en helt ny vlogg. Det är dag 2 här i Gran Canaria. Och du går alltid härifrån. Du stör alltid någonting. Ja, idag är det dag 2 i Gran Canaria. Och idag ska det bli mycket olika saker. Men kom igen! Och nu håller jag inte selfie-sticket. Det hade jag. Jag håller inte de två sista klippningarna i förra videon. Yes, hoppas ni kommer, vi kommer göra lite mera saker idag. Ja, vi ses i frukosten. Hej då! Jag kör igen. Och nu ska vi gå och äta igen. Ni såg förra videon. Eller, ja, vlogg. Här, vi var i Gran Canaria. Vlogg 1. Okej, vi är från Gran Canaria. Kom igen. Ja, nu håller jag inte heller selfie-sticken. För jag hatar den. Och här har också min lilla syster jag har på döda. Och allt annat är helt vanligt. Döda lilla systern, skrypa henne, slå henne riktigt hårt i ansiktet av. Ting! Annat. Vi ses när vi är där i matstället. Oh,